man slagit några kraftiga tennisslag. En toppad forehandcross med underskruv. När man pressat bollar ut i alla fyra hörn och luften har gått ur varenda gasboll. Ja, jag är inget proffs, det enda jag kan är forehand och backhand. Forehand och backhand och serve. När man smashat in en stoppboll på baslinjen och rusat fram på nätet, det gör ont. När man slagit till en matchboll och allt är slut och fyra bollar saknas överallt, då tänker jag det enda det blev var forehand och backhand. Forehand och backhand och smash. Då man satt sig ner på omklädningsrummets bänk och låtit efter svetten torka in. Då man trippar fram mot duschen så undrar man, hur ska man kunna kliva mellan hårstråna? Då jag står i duschen vill jag lägga bort min tvål, men saknar nästan jämt en vettig hylla. Wow, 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 wow. Det som gjort att jag har skrivit denna sång är ilskan då jag tryckt på duschens knapp. Jag frågar nu för hela svenska folket, varför duschar det så kort som man får trycka om hela tiden när man vill duscha längre då man slagit forehand och backhand och är trött och vill duscha men får trycka stup i ett. Jag har provat med att trycka in den hela tiden, men då blir det så svårt att tåla in sig. Oh, oh, oh. Hoppas nu att alla ni som är politiker ser till att tiden förlängs i alla duschar.